börjar med att jag är ute en kväll med en brud som jag träffat och som bjudit på dejt. Vi drack en flaska vitt åt en bojabas, drack en liten drink men vi hoppade dessert. För hon sa nu vill jag ha dig baby, jag sa jag är här, det är bara ta mig baby. Så vi hamnade hemma och sen plötsligt tog jag bak på den naken i sängen. Hon sa nu tar jag dig till himlen, ska bara upp och hämta en och annan sak på vinden. Du och jag under täcket baby, det har gått flera veckor baby sen vi låg där hos dig och du frågade mig ska vi göra något enkelt baby. Jag blev tagen på sängen baby, jag låg där naken och ängslig baby. Men det kändes okej när du visade mig hur man gör någonting äckligt baby. Veckan har gått rätt så fort, jag har fått fett mycket gjort. Men jag känner mig rätt äcklig, jobbat från morgon till kväll, längtat till kommande helg. Jag får komma hem till dig. Vi kan ta vid där vi slutade förra veckan, låt mig bara få ta en dusch. Sen gör vi det där som uteslutet för de flesta, det de tycker är överkurs. Men jag vill ha mer än en körlektion, och jag tror faktiskt jag är redo. Så uppkör ingen vad hon föreslog, och jag lägger inte in något veto. Du och jag under täcket baby, det har gått flera veckor baby sen vi låg där hos dig och du frågade mig ska vi göra något enkelt baby. Jag blev tagen på sängen baby, jag låg där naken och ängslig baby. Men det kändes okej när du visade mig hur man gör någonting äckligt baby. Säger aldrig nej, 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 för du vet vad jag vill ha, ha, ha. Så du får göra vad du vill med mig. Ställer inga krav, krav, krav. Säger aldrig nej, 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 för du gillar det så bra, bra, bra. Så när du får göra vad du vill, någonting äckligt med dig. Du och jag under täcket baby, det har gått flera veckor baby sen vi låg där hos dig och du frågade mig ska vi göra något äckligt baby. Jag blev tagen på sängen baby, jag låg där naken och ängslig baby. Men det kändes okej när du visade mig hur man gör någonting äckligt baby. Du och jag under täcket baby, det har gått flera veckor baby sen vi låg där hos dig och du frågade mig ska vi göra något äckligt baby. Jag blev tagen på sängen baby, jag låg där naken och ängslig baby. Men det kändes okej när du visade mig hur man